Sändningen presenteras av välkomna till Platinum Cars Arena i Norrköping. Och vilken fin övergång från mig till dig, mitt i meningen. Eller hur? Och här sitter vi. Ja, i TV4-huset och ska kommentera den här matchen och se den på storbild här. Och den här, kul måste jag säga. Precis, och den här matchen, vad är det vi pratar om då? Maj FC mot IFK Norrköping. Ja, spännande match. Ja, två riktigt bra lag. Ja. Så här ser vi grabbarna tända och laddade. Glada också. Ja, lite glada miner. Där ser vi Maj. Ja. De här känner vi igen. De här känner vi igen. Snygga tröjor. Ja. Nu ska de köra sin klassiska. Nej. Där har vi närbild på Kian. Han står där den första. Ser han ser lite nervös ut. Nej, han är laddad tror jag. Ja, då ska vi se laguppställningen här då. Vi börjar med Norrköping. Här är Norrköpings laguppställning. Vi kan ingenting om de här pojkarna. Nej, de har ju spelat Sporting Cup. Ja. Majs egen cup som vi körde i somras. Men, och de var duktiga. Ja, de var jätteduktiga. Och ryktet säger att de har blivit ännu bättre sedan dess. De har bland annat slagit Haninge. Och här har vi deras... formation, ja. Säger man så? Ja, kan man nog säga. Tosting i mål. Ja, jag tror och Ahmed på topp. Ja. Då ska vi se Maj. De här kan vi lite bättre. Ja, här är våra grabs. De här känner vi igen mycket bra. Och vi har ju några nya för i år. Tora, och vi ska se om vi får Luca, in en intervju med någon av dem i halvtid. Tora, Luca, Adrian, Oliver, Lukas och Leo är ju nya för år. Annars har vi ju gamla godingarna som vi känner till sedan länge. Och här har vi då... Och där... Formationen säger jag igen, men jag tror inte det heter så. Det heter något annat. Jätteproffsigare än det här. Uppställningen. Uppställningen. Kian i mål, Jagge, Felix och Oliver som backar. Sen har vi Kasper och vi har Tora och Leo. Sen har vi Ville och Filip. Och längst fram har vi Simon och Neo. Japp, på topp. Mm, en spännande trebackslinje här. Hörde ni vad proffsigt det där lät? Jag är jättenöjd med den kommentaren. Det kan vara min bästa hittills. Ja, jag såg att du hade skrivit upp den. Nej, den kom från hjärtat. Ja. Här står vi i Norrköping och kramar varandra lite grann och mysigt. Och vad tror de säger här, Maj? Brålar. Och här har vi Maj. Stå och vänta på någon. Ja. Det är Vilgot tror jag som fattas va? Kom, ja, kom. Men han kanske är lagkapten så att han är ute. Ja, han är framme. Nu kommer domaren. Här har vi domaren. I gult. Ja. Och Ville, lagkapten i Maj. Vilgot Beronius goddag, som goddag. Fyllde 15 igår. Nybliven 15-åring. Grattis i efterskott. Mm. De ser också här har vi Norrköping, Peking. Visst ser man att det är lite sammanbitna miner på båda lagen. De är lite, det är en spännande match det här. Och då vet de liksom inte om att de har Glenn Strömberg och Niklas Holmgren i studion som kommenterar. Nej, de har ingen aning. Men lyckligt ovetande. Vi kanske också är lite taggade. Är vi det? Så skulle det kunna vara. Där. Det ser ut som... Ville ser... Lugn ut tycker jag. Mm. Kallt. Grabbarna står och skakar lite säger jag. Ville är under. Ja. Ja, det lär väl vara ungefär som här va? Det är ju bara... Där. Fick de en corona nya sättet. Här är vi tränarna från Maj. Ryggtavla i alla fall. Ja. Det är ju... Jag tror att det är Lukas pappa. Jag såg ju bara ryggtavlan. Det var ryggtavla där. Men nu, hörni. Och jag vet faktiskt en i Norrköping. En som har gått från Sollentuna Akademi till Norrköping. Högerback. En otroligt duktig kille som heter Resa.
Mm. Vilken resa han gjorde. Den var, får du dra när vi är på Gotia, Maria. Ja. Nummer två. Pappa och är högerback, tror jag. Okej. Okay. Mm. Kan hålla lite extra koll på honom. Det är kul. Nummer två högerback. Jag har ju line-upen här, så då kan jag ju säga vad han heter då. Han heter Resa. Ja. Jag var så fokuserad på mitt roliga skämt. Här var vi. Nej. Inte igång. Två bollar. Jag tittade ner min telefon och upp och så trodde de att det satt igång. Ja. Nej. Nej. Uppvärmning fortfarande. Mm. Är du nervös nu på att jag kommer klanta till det helt? Nej, inte ett dugg. Inte ett dugg, för nej, du vet att jag kommer klanta till. Nej, det gör du väl aldrig. Ja, en närbild på någon Norrköpingsspelare. Nummer 12. Och då kan jag ju säga vad han heter. Han heter nämligen, nej, han var inte med. Det fanns ingen nummer 12 i deras lineup. Ja, konstigt. De har bara skrivit in några. Är någon Elia Blind eller? Nyvärvning kanske de har gjort. Nej, det finns ingen nummer 12. Jaha, domaren gör klartecken, vinkar lite på linjedomarna och där sätter vi igång! Kul! Och det är, alltså stämningen darrar i TV4-huset. Ja. Som ni ser, inte en plats ledig på läktarna. Nej, väldigt fullsatt på läktarna. Ja. Norrköping tar tag i bollen direkt i början av matchen här, måste jag säga. Och spelar väldigt bra och har sitt första målläge här. Nej, det fick de inte riktigt till. Men vad starkt de startade. Styrde bort den. De hade 100% bollinnehav sen avspark. Tror jag. Får jag väl lägga till det. Så länge jag tittar i alla fall. Jaha, okej. Okay, men nu har man ju bollen. Nu ska vi lite avvaktande tillbaka. Spel här. Oj. Felix ut i Jagge. Men nu måste vi börja trycka uppåt. Tycker inte det? Så ja. Nej, tappa bollen. Bra, Ville. Bra. Mm, det är engagerade killar, hör man. Mycket snack från båda lagen. Mycket... Läktaren är, de är väldigt tysta på läktaren. Neo. Färre Neo Jönsson. Med, men fick frisparken mot sig. Och här ser vi det läget. Ja, han kom lite för. Så då var det frispark då. Norrköping. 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 Där säger vi. Det är ju en kul klubb att spela mot. Mycket fotbollstraditioner där. Ja, faktiskt. Vad spännande. Kan du berätta om dem? Förlåt. Ja, men faktiskt. Jag har ju halva det. Min halva Simons släkt är ju Norrköping, stora Norrköpingsfans. Är det så? Ja. Vad spännande. Du är sportkommentator på riktigt. Du kan saker. Vad spännande. Ja. Berätta. Ja, men hans farfar har spelat där och 3 SM-guld med Norrköping. Aha. Mm. Så de är ju fans, hela familjen. Mm-hmm. Eller nu har vi Maj. Den grenen av familjen. Sparkar, han nu hittar ingen. Han hittar ingen, men jo, han Jagge. Lång bort till Jagge. Jagge upp och försöker hitta Simon. Åh, Simon är ju så snabb. Han är ju så snabb. Och vilken snygg. För att det var ju inte fel spelare. Det var ju synd att inte han var mörkblå. Det hade varit otroligt snyggt. Ja, det var synd. Där åkte bollen över linjen och det blir Majs inkast. Mm. Ska vi se. Kasper och sen så till Jagge. Jagge upp, letar ut. Lukas. Till Lukas. Upp till Simon igen. Ska vi se nu då? Nej, blir av med bollen. Oj, hörna va? Nej, inte spark. Ah, ja. Där har vi Simon Hanna. Jajamän.
som nu får vi, alltså vi har skriptor här som kommer in med. Det var ju det vi ville ha, ja. Små sufflörer. Och ja, vi har och fått här kaffe kom de. Och här har vi får vi in stora listor. Då just det. Vad smart att kunna ha listor på spelarna, ja. Så här framför sig. Det har vi aldrig haft förut. Nu vet vi vad enda en heter. Vi har ju varit, det här skulle vi ha sagt till om långt tidigare. Ja, jag tror att de teknikerna som jobbar med oss. Snyggt. Ville. Fram till Simon. Vad snyggt. Ja, men det var avblåst innan. Offside. Jag tror de precis nu har börjat fatta hur lost vi är som går. Det är ju bra det. Men vi kämpar. Vi lär oss. Vi har en fantastiskt brant utvecklingskurva. Ja, den är riktigt, riktigt brant. Mm-hmm. Ni pressar. Oj. Det blev så till med så jag spillde vatten i knät. Oj, och nick utanför. Ja. Bra. Nu har jag ändå Maj legat på lite. Jag såg inte vem det var som vann bollen där, om det var Simon. Nej. Snygg nick som gick utanför. Snö, är det Norrköping? Ja. Det är ju Sollentuna med. Det var bara här in i Stockholm som det var helt snöfritt. Mm. Bra, Jagge. Filip. Ja, bra. Det där var en närkamp som... Han är så lite för elegant när han spelar, tycker jag. Filip. Ja. Ja. Och där är Kasper. Det är flera som är. Han. Kaspers föräldrar sitter hemma och är sjuka idag tyvärr. I alla fall hans pappa. Då sänder vi lite kärlek till Kaspers pappa så han blir frisk. Ja. Absolut. Det är han som har fixat allt det här proffsiga. Ja. Som vi kan sitta här med och känna oss. Här vill vi alltid sitta. Jag kommer inte gå hem. Jag undrar om de fattar det. Att jag kommer sitta på morgonbitti. Jag tänker köra TV4 morgon imorgon. Jag tänkte också gå direkt. Morgon-TV eller vad heter det? Morgonsoffan. De kommer ju ringa oss. Så det är onödigt att gå hem bara. De behöver inte ringa. Vi sitter kvar. Jaha, där ska vi se. Lite åt fel håll. Så ja, snyggt. Leo var Vilgot där. Försökte hitta Leo. Men blir av med bollen. Oj, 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 Felix. Snyggt, Felix. Oj, vilken glid. Glid. Grej. Leo. Ja, just det. Försökte någon Leo där. Ja. Ville. Där hade Simon. Ja, målisen gick ut och gjorde en glidtackling. Här kommer glidtacklingen igen av Felix. Den var ju skitsnygg. Ja, var riktigt träffsäker. Ja. Rakt på boll. Och ni ska veta att nu har vi folk som sitter och pratar i våra öron och berättar vad det heter på riktigt. Ja. Det här är ju så underbart. Nu kommer vi lära oss det här med fotboll snart. Oliver i närkamp. Men vi hade vi deras line-up också? Ja. Aha, sitter du och har 20 roller? Jag hade två här. Ja. Gud vad bra. Det här ska vi ju fixa alltid till oss själva. Ja, visst. Utskrivning. Nej, inte till oss själva. Nej. Någon annan ska vi till oss. Vi ska alltid ha ett produktionsteam runt oss. Jag tycker vi är värda det. Mm. Absolut. 7 minuter har gått. 0-0. Lite chanser har du ändå varit. Vilken fin arena. Ja. Jag har varit där och kollat på fotboll flera gånger. Det är en fin arena. Mysig. Och de har ju åkt Maj... Nej, de Nej, inte åkt Maj de gjorde bussen. Inte det. Nej, den var ingen värme i. De åkt små bussar. Då blir det kallt när det är minusgrader. Mm-hmm. Annars är ju den fantastisk. Och nu ska vi se här. Norrköping trycker på ett anfall. Och få en frispark. Det är bra läge här. Påligt läge. Jaha. Ska vi se. Det här var inte bra. Här ser vi frisparksläget igen. Handlar om lite om kulldragen där. Ja. Eller fält får vi väl kalla det. Men ska vi se. Har vi en majmur? Majmur. Jag ställer som en rumpan mot.
Nej, han leder muren, ja. Just det, det är så man gör det. Ja. Mm. Kian styr upp dem. Okej, okay, kom igen nu då. Ta över. Farligt skott han över. Och per definition är ju ett skott över inte farligt. Nej. Helt ofarligt. Faktiskt. Helt ofarligt skott över. Det är liksom lite definitionen med och skott som går över. Och den hade ändå Kian koll på. Mm. Han var där. Mm. Filip får inte tag i bollen. Ja, fastnar. Norrköping driver uppåt istället. Nej, ta tillbaka. Nu är det lite pingpong här. Stod ni och var domare? Ja. Mm. Nu har vi faktiskt fått... Ja, ni är uppe och stöter på den där stackarsbacken, men... Fick han hörna? Ja, tydligen. Oj, vad bra. Hörna Maj. Jag trodde att de skulle få frispark, men ja, vad bra. Neo tar hörnan. Andas, upp med handen. Upp med handen. Och här kommer det. Lite kort. Ja, och där var en Norrköpingskille. Oj, vilket anfall. Långboll, men där är Kian långt ute och kan slå upp den till Oliver. Där är Filip. Stöter. Oj, säger de. Mm. Kan de inte säga, för det fanns ingen som hette Lian, men det är så annat. Jag hörde fel. Bias kanske. Nu har vi fått in då en uppdaterad laguppställning för Norrköping. Så nu vet jag att de har nummer 12 som heter Ayub Ahmed. Och det är Reza. Och så har vi fått Ali Reza. Ja, men det var han jag pratade om. Jag tror man bara säger Reza. Nummer 2. I Norrköping. Precis. De är då inte med i min fotbollapp-laguppställning. Nej. Han har nog precis gått från SFK-akademin till Norrköping. Ah. Jag har inte hunnit få in honom än. Nej. Ville på mitten. Det kommer Villgott. Upp med bollen. Snyggt. Nej. Hittade inte riktigt Simon där. Försökte hitta honom. Simon jagar. Hetsar målvakten. Sin vana trogen. Mm. Jagge och uppe jagge jagar uppe. Ja, det är bra. Lite press nu då. Sätter de press istället? Nej. Ja, bra. Ja, den kan Kian lätt ta. Nu blåser domarna av här för någonting. Såg du vad som hände? Nej, såg ingenting. Vi ser en närbild på Felix istället. Ja. Det är inte det sämsta. Nej, verkligen inte. När bilden på majspelare är här. Det är kul. Oj, vad fint. Vad snyggt. Uppskjortad kallas det där. Eller upp. Filip, uppspelad på läktaren. Mm. Uppsnurrad på läktaren. Ja. Det är väl en bra beskrivning vad han gjorde. Sidleds förflyttning. Oh. Jag har lite ont i huvudet. Kan man få in en Alvedon? Du måste hålla ner knappen när du pratar med dem. Kasper! Bra, Kasper, kolla. Han lägger sig ner för att behålla bollen inom mig. Ja, där var han. Norrköpings boll. Ja, får vi säga vad rätt. Fantastiskt väl upplyst. Det känns som att det är mitt på dagen där hos dem. Ja. Det vet vi att det inte är, för det här är ju live.
Nej, det är nog samma tid i Linköping. Ja, det är inte så långt. Man åker inte in i någon ny tidszon. Fast du ser bakom där att det inte är. Det är väldigt mörkt. Ja. Maj. Inkast. Leo. Jammarsson. Leo Jammarsson. Nio från Rotebro. Eller, nej, Bollstanäs. Eller Rotebro. Ja, någon av dem i alla fall. Både han och Oliver, tror jag. Mm-hmm. Om jag kommer ihåg rätt. Bollstanäs måste det vara. Jag tror märker du tyst jag sitter? Ja, men jag, nästan säkert. Nu, oj, bra. De jagar där. Oj, kolla. Gå förbi. Inlägg. Och där kommer det. Oj, första målet. Leo, oj, vad snyggt. Det var Leo. Det var Simon som gjorde målet. Simon. Ah, Simon Hanna. Otroligt snyggt inlägg från Leo. Leo, ja. Ja, ah, bra. Fint. Simon Hanna. Här ser vi. Inte mål, jag tror det var repris. Jo, här kommer repris. Här är reprisen. Inlägget, ja, och där ser man bara bredsida. Och så ser det jäkligt cool ut också. Kolla, kolla minen efter han gör mål. Kolla. Så ja, som att det var en tisdagsförmiddag. Och... Coolt. Bra, Simon. 1-0 till Maj. 1-0 Maj. Oj, oj, oj. Men det var ingen som uppdaterade de där flärparna där uppe. Du menar resultattavlan? Ja, eller flärparna. Man kan också säga flärparna. Ja. Men resultattavlan. Båda går ju. Inte lika bra, men titta. Titta, här. Där kom den. Vilken snygg. Det gör nog Mattias. Mm. I feberdimmorna. Mm. Därför kan vi gå och sätta. Ja, bra. Ville. Neo och mot Simon. Och kolla, kolla Simon igen. Ja, kom igen då. Ja, synd, han fick inte kontroll på den. Nej. Eller målisen. Nära, där har vi Simon Hanna. Målskytten. Väldigt bra prestation hittills av honom. Målisen tog den ju inte, så han hade kunnat. Ja, det var synd. Inte lätt när han har den där farten. Nej, han var lite för långt bort. Men du, Anna-Karin, får jag bara säga, tänk dig hur vi brukar stå och frysa med vantar och det är kallt. Det är så skönt. Och nu bara sitter vi här och vi har fått kaffe. Ja, och man ser framförallt. Jag står och tittar i den där telefonen. Ja. Vi har alltså en stor tv framför oss. Ja, som en bioduk. Mm. Vi sitter nästan med och kollar på bio. Med riktigt bra bild. Kasper. Ja, nu hör vi tydligt Niklas Jönsson där. Ja. En person på läktaren. Gör vågen! Vågen på läktaren. Ja, han hör inte. Vilken knapp ska man trycka på för att få kontakt med publiken? För att prata i högtalaren på arenan. Nej, där har vi Neo. Det där, han... Vill vi inte ha skadad? Nej, vi vill inte ha någon skadad, men... Inte Neo heller. Nej. Vad händer nu? Här har vi repris. Repriser har vi också. Kolla. Det är handen lite grann. Han fick någon smäll mest. Hoppas vi på. Hoppas det inte är ljumsken där som man har problem med. Ta sig lite mot. Ja, men det är yttersidan. Ja. Det är inte ljumsken. Okej. Okay. jag är lika bra på anatomi som jag. Nej, alltså hallå. Nu, jag vet var ljumsken sitter. Bara for the record så vet jag att den inte sitter där nere. På yttersidan. Här är han som tacklade pannbandet här, nummer 11. Och Neo. Frispark, Neo. Mm. Ett bra läge. Ja. Det här kallar jag hörna deluxe. Det är mitt eget begrepp. Men jag tycker det är bra. Det borde sätta sig. Kolla! Synd. Ja, men är det Kasper som blev neddragen? Ja, det var det.
bra. Alltså det är inte bra att han blir neddragen, men det var ju bra att han fick frispark. Det är ett bra läge. Och vi ser både Simon och Nino bakom bollen. Vi ser vem som är starkast. Vem kommer ta den, tror du? Simon ser ju väldigt framåtlutad ut. Nej också. Ja. Målisen är med. Han kör en härlig gungstil. Det är Neo som tar den och det kommer utanför. Utanför. Ja. Ut i snön. Lång, han ser lång ut, deras målis. Ja. Men inga referenspunkter riktigt. Nej. Bara en känsla. Handen upp så där betyder nu kommer målet en gång till, här ska vi få se. Här kommer det snygga inlägget från en annan vinkel. Där och så hans kola. Simons bara springer iväg. Ja. Jättesnyggt. Och Leos jättebra passning. Ja. Två där är Resa. Där är det. Sollentuna kille. Vi får åka hem oss här. Nej men gud, vi är inte där. Han har flyttat till Norrköping. Det är därför han spelar med dem. Han ska inte hem till Sollentuna och vi är inte där. Mycket fel där. Ja, det var väl gentilt att erbjuda. Ja, men det är ändå häftigt att man lever sig in. Att jag faktiskt att du tror att du är där. Tror att jag är här. Det är så stor skärm som man tror att man sitter där. Då är det en bra skärm. Mm. Bra. Neo. En test emot sig. Spelare. Ja, schysst. Spelare. Tack, tack. Det där är bra. Jag säger. Ja, men det har inte varit någon ful liksom, vad vi har sett hittills. Nej. Inga fula liksom, efterdragningar eller efterslängningar. Nej. Ingen tjafs. Det känns inte som Norrköping är ett fult lag, men vad vet jag. Ville. Där hade vi en. Kasper mot Felix. Kommer inte riktigt någonstans nu, va? De kämpar. Ja, men de börjar om. De börjar om, men hittar liksom inte luckorna riktigt. Och fitar tillbaks bollen. Ja, 1-0 känns ändå rättvist. Där är Neo. Neo går det kul. Ja, han blir ganska neddragen där, va? Ja. Kanske såg värre än vad det var. Och blev upp hjälpt av Akpe nummer 4 i Norrköping. Blev det gult kort där också, tror jag. Det är det. På nummer 4 Akpe Chanomi. Jag såg bara, nu ser man domaren. Jag tyckte att han skrev någonting. Man ser i alla fall på Neo att han tycker att det är det. Ja, det tror jag ingen protesterar mot. Nu steg han upp vart. Oj, vilken liten mur. Världens minsta mur. Nej, vill gått. Nej. Jo, ta tillbaka bollen. Eller var den ute? Domaren verkar tycka det. Målvaktens boll. Skriver han och kommer saker till mig när vi är på lektion. Skicka lappar till mig här. Ja, nej, jag vet inte. Jag vet inte. Mm.
tur att de inte skulle spela vita match där, för att när jag packade Vilgots väska och hade tvättat kläderna så stod det Elias Undén på ryggen på hans vita. Hoppla! Det var den som kom med. Ja, men jag tror de bytte. Det var någon match när alla spelade i. Ja. Det kanske var därför att han ville spela i den. Ja, men Elias föräldrar lyssnar nu. Så den är ju tvättad med sköljmedel och struken. Och har manglat den. Den är i TikTok. Toppskick. Ja, de är nöjda. Mm. Där ja. Bra. Leo. Aj. Oj, han var stabil. Mm. Följde man inte första val. Nummer 6 där. Filip Asmorsson. I Norrköping. Går. Ja, en stadig kille. Ja. Det är bra ibland när man spelar fotboll. Ja. Där är Kasper. Mm. Han klippte så fint. Ja. Vet du, min fristan är väldigt tjusig. Åh, oh, Vilgot, man måste vända så sig. Såja, åh, oh, vad snyggt. Men ja, du försökte hitta neon. Det blev lite snett där, tyvärr. Så lite hård. Ja. Man köper inte tillbaka bollen. Och, oj, oj, oj. Oj, vad offside. Det är ju så skönt att ha. Men är det inte offside? Är det inte offside? Nej. Det är skönt att ha 1,90 Felix där. Ja. Som kan plocka allt i luften. Jagge. Till Felix. Filip. Han är snygg. Växling där. Så säger man fotboll i alla fall. Växling. Säger man Leo. Oj, kolla. Vilgot får med sig bollen. Han är inne i boxen och han ger sig på ett skott som går utanför. Ja, det är bra försök. Men utanför. Och apropå boxen kan vi ju nämna det då. Vi har ju fortfarande, vi har ju olika fokus. Här ser vi den här igen. Ska vi kolla den? Han tar bollen, han är där inne, stannar upp och skjuter. Tyvärr utanför. Bra. Jo, men de, vi har ju olika fokus, olika veckor. Och den här veckan och förra veckan så har det varit fokus då inspel och avslut i boxen. Så var det, ja. Oj, nu krockar två majspelare där. Och så har ju då killarna fått inspirationsfilmer kring. Vi satt ju på en och tittade på här. Vi somnade. Vi stängde faktiskt av, men den var ju kanske inte riktad till oss riktigt. Nej, vi blev inte så inspirerade, men det är ju inte vi som ska bli inspirerade. Jag tyckte de blev lite tjatiga. Men det är jag det. Jag tror killarna tyckte det var spännande. Ja, det tror jag också. Det var nog att vi hade på för hög volym här. Ja, vad synd. Leo. Men vi var taggade på annat. Ja, vi var lite för disträ. Nu händer det. Nu är vi svart. Nu släcktes hela arenan ner. Oj. Oj, vad spännande. Platinum Cars. Platinum Cars Arena. If you want to play in the dark. Där är det lite publik högst uppe. Ja, men titta. De sitter ju där. Där är det nog infravärme. Jaha, tror du att vi är tillbaka igen? I oj, oj, oj. Ljus och det blev Neo nästan jagar, men mål är sönder med. Alltså jag har så löjligt ont i huvudet just nu. Har du? Men du måste trycka på knappen. Jag har. Nej, men ingen. Det är ju ingen hotellservice här. Jag får skärpa till mig lite. Ja, det kan vara. Mm-hmm. Leo. Felix ligger på. Jajamensan. De har svårt att komma, de har bra. Väldigt svårt att komma någonstans. Och vi kommer Neo. Någonstans däremot. Neo in spel till. Ja, det var där. Simon Vilgot är där. Oj, också väldigt det var en bollsäker. Hörde du Norrköpingsspelare? De har lite publik där Norrköping, hörde du det? Det var det var folk som klappade här får vi se. Neo, inlägg. Det var Simon, får inte iväg den. Och så har vi Vilgot, får inte tag i den. Det var snygg back där.
Ja, men bra. En agerande. Snygg back, snygg backagerande. Ja. Kolla nu då. Vilgot. Ville. Mål. Woho! 2-0. Snyggt. Där har vi Vilgot Bronius. Härligt. Ja, han får många klappar. Han som fyllde år igår. Ja. Han som har en sån fantastiskt trevlig mamma. Ja, det har jag också hört. Ja. Ja, han är glad. Ja, han blev glad. Ja, får vi se målet igen. Neo. Oh, snyggt av Neo där. Ja. Hittade Vilgot precis. Och, som, och lägger den, vad heter det? Så här, på volley sparkade han. På volley. Kolla. Pang! och mellan benen nästan kanske, eller? Ja. Kolla, kolla om det är mellan benen. Ja, det är ju mellan benen. Jag tror de ropar på offside, men jag tror inte det var det. Nej, det var det inte. 2-0. 2-0, maj. Härligt. Ja. Alltså vilken söndag. De är pigga. Mm. Ja, verkligen. Så skulle vi kunna göra varje söndag. Verkligen. Verkligen. Hör du det, Mattias? Ja. Det är så snurrstolar också. Ja, det är skönt här. Jättemysigt. Snurrstolar, då har man inte höga krav, va? Då var vi jätteglada om vi sitter på en snurrstol. Ja, vi brukar ju stå upp med... Ja, fy vad vi brukar frysa. Ja, det är faktiskt väldigt kallt. Mm. Och stå med armarna uppåt så länge är faktiskt ganska... Ja. Jag ska inte klaga, för det är oftast du som gör det, men jag hade någon turnering i Göteborg där när jag filmade alla matcher. Ja, det var faktiskt och jag fattar hur värsta jobbigt. Vädret någonsin. Ja. Nej, det var utbildningen, men... Inte långt därifrån. Ja, bra. Aj. Norrköping försöker skapa något slags anfall här då. Men blir... Oj. Ja, frispark. Med sig den. Mm-hmm. Filip går lite hårt åt. Nu är Filip och Vilgot. Maj. Närbild på Fille. Nu ska vi se då. Det blir ju så bra närbilder på alla spelare. Jättebra. Det är ju kul. Ja, får se. Det känns så proffsigt det här, hörru. Vi får ju inte riktigt till närbilden när vi står med min mobil. Det blir lite grynigt. iPhone 11. Har inte samma förutsättningar, känner jag. Nej. Mm, Simon. Ut i nio på kanten. Vad gör han? Han går inåt. En Messi. Oj, vilket snyggt Simon. Vilken snygg pass till Simon. Men han gick lite för långt. Ja, han hann inte riktigt. Han har lagt honom före. Mm, där har vi Simon honom. I sina röda skor. 1-0. Kolla den här. Det här är en jättesnyggt. Synd att det blev lite. Ja, målet sen han ser den. Jaha, vad hände där? Han tar sig mot ljumsken. Närbild Neo. Det är något i benet där, du ser ju det. Han, det är, fick någon liten smäll där. Då man mäter upp vart muren ska stå. Oj, det är långt bort. Det är lite oklart vad som är höger och vänster här. Men det lyckades de reda ut. Och där kommer frisparken. Som målvakten limmade. Ja. Mm. Så kan det gå. Om inte haspen är på. Simon jagar. Och, det här är en... och innan det här så spelade... Oj, nu... Filip! Filip! Ah, det är mål! Vad fint! Jajamensan, vad snyggt! Soloprestation av Filip, snyggt! Han trycker in den, ja verkligen, solen. Och många... Han skulle bara igenom den. Ja, många försvarare. Hade han ju på sig. Filip Pavlovski, Maj FC, nummer 20. Har du stått där? Det är också snyggt. Ja, det är också svårt att få till med iPhone. Kolla, han är många. Alltså han har hela försvaret runt sig. Och lyckas trycka. Kolla.
En, två, tre, fyra. Men han var vilja och bara kämpa glöd. Snyggt. Mm, riktigt fint. Känns som att vi har den här matchen stabilt än så länge. 3-0. Ja, det tycker jag nog. 34 minuter. Kasper. Simon. Där hjälper Wille till. Frispark mot sig. En grön härlig gräsmatta. Och jag tänkte precis säga det. Mm. Den är, man vill nästan äta. Det ser gott ut. Marsipangrön. Ja. Men så härligt. Mm. Här kommer ännu mer publik. Nu är det. Ser du vad det börjar fyllas på? Det är du. De har det köret vid insläppet. Ja. Här är vi. Ayub Ahmed. Du säkert är någon nyförvärv då, eller? Hur var det så? Varför då? Eftersom han inte var med i den gamla lagställningen. Ja, det är så kan det. Oj. De kanske har gått med hoven när de ska möta mig. Mm. Åkt runt i Östergötland. Det fick de inte mycket för än. Kolla så länge, talanger. Hoven har inte hovat in så mycket än så länge. Jagge. Mot Filip, men han var väldigt uppvaktad. Tar tillbaka den. Ja, spelar hem till Kian. Kian har inte varit röra bollen mycket. Nej. Den här matchen. Leo. Ut mot Neo. Leo. Och nej, det var Neo. Simon. Åh, nej. Oh. Ett skott. Oh, den hade jag där. Jag såg inte. Ja, just det. Är det Tora som har ett annat nummer? Ja, det är det. Vi har ju suttit och skrivit här till varandra att vi inte fattar. För att Tora står med ett annat nummer, men jag tror kanske att det är han. Jag tycker att det ser ut som det. Men vi har inte nummer 24 på listan. Nej. Listan verkar ha någon tryckfelsnisse inblandad i. Neo. Oh, nej, han kom fick den lite. Gick över. Närbild på Neo Jönsson. Ja, Simon. Nej. Backen. Ja, tills Jagge. Alla räckte på handen. Precis. Jagge fick med sig fri. Eller inkastet. Jag riktigt. Tycker att det ser ut som Tora. Eller? Ja. Nej. Kör. Oliver. Oliver Beckham-Leo. Också väldigt lång. Mm. Vem som är längst av han och Felix? Eller väntar han på domans signal, eller? Ja. Den tog målvakten. Limma. Nu vill vi se lite snygga
Jagge upp i rygg. Ja, snyggt. Bra. Inspel i boxen vill vi se nu. Ja, just nej, inte det, nu det när det är Norrköpings anfall. Nej. Oj. Luftmiss. På den nicken. Där har vi fyra glada supportrar. Som sitter på läktaren. Oj vad han går. Man ska stå stilla med fötterna. Smart. Ja. Oj, där är luftmissningen. Nick. Där var första halvlek slut. 3-0 maj. Härligt. Det har väl varit en bra halvlek då? Det tycker jag. Ja. Bra. Och ganska spelövertag maj kan man verkligen ändå säga. Alltså rättvist resultat. 3-0 tycker lite jag. Lite skrytsamt men ja. Vi får faktiskt vara skrytsamma. Ja, duktiga killar. Vi är ju mammor. Vi är ju lite är partiska sant. Här va? Får vi faktiskt vara. Det vi ser om vi får någon till intervjubåset. Det blir spännande. Ska vi. Det var Lukas va? Ja, vi har ju paxat honom. Hej Lukas! Hej! Hej! Du hör oss? Ja, jag hör er. Härligt. Grattis till en bra halvlek. 3-0, hur känns det? Ja, jag spelar. Jo, men det känns bra. Ja. Du, vi har lite frågor. Vilken klubb kom du från innan? Älvsjö AIK. Och när du spelade i Älvsjö, vad var din uppfattning om Maj? Och vad var det som fick dig att joina vårt lag? Ett lag med väldigt högt bolltempo och ett positiv inställning. Väldigt mycket matchspel och så. Ja. Det var väl det. Det var väl det som lockade. Ja, men mycket matchspel. Det har ju verkligen varit. Vi har verkligen jagat träningsmatcher och tänkt att match är bästa träningen. Ja, det var ju mycket. Men vad tycker du är största skillnaden då att spela i maj jämfört mot Älvsjö än så länge? Än så länge så är största skillnaden tempot och bolltempot. Mm. Mycket mer intressant. Det går fortare i maj eller? Gick det fortare i Älvsjö? Ja. Mm. Nej, högre tempo i maj. Ja, det är viktigt. Du sa att din uppfattning om maj var att det var en positiv stämning. Nu när du kommit till laget, då, känner du att det har uppfyllt dina förväntningar? Ja, det är en bra lagkänsla. Härligt. Och vad har du för mål nu då inför den här säsongen? Ja, mina mål är att jag har 3 mål och sen att vinna Mick Cup i Barcelona med laget. Ja, det blir kul. Det ser vi alla fram emot. Verkligen. Det är roligt att du står mitt framför en skylt där det står förbud att beträda spelplanen. Men vi tycker att du ska fortsätta bryta mot det förbudet. Ja. Och gå in och göra en riktigt bra andra halvlek. Ja, verkligen. Ja. Lycka till nu då, andra halvlek. Ja, lycka till. Kör hårt. Ja. Tack så mycket. Tack. Tack Lukas. Nu ska vi se de tre målen. Ja. Som vi har lyckats stänka in. Det gick väl bra med den här intervjun. Nu ser vi första målet här. Gå förbi. Och så inlägget och så den här bredsidan. Och så är det Simon, Hanna. Coola attityden. Leo, inlägg. Simon. Ja. Det var första målet. Riktigt snyggt. Och så kommer andra målet här då. Snygg passning av Neo till Vilgot. Ville. Vilgot, förlåt. Nej, man får säga Ville. Ja. De flesta säger Ville. Ja. Ville, menar jag. Men jag. Ja, snyggt. Det är ju mellan benen där. Jag tycker det är lite svårt att se. Men det ser ut som att man faktiskt gör en tunnel på. Mm. Och så har vi tredje målet här nu då.
Filip går igenom hela och bara och trycker in. Trycker in det från en ganska omöjlig vinkel faktiskt. Mm. Eller ja, svår vinkel i alla fall. Omöjlig var den ju bevisligen inte. Nej, verkligen. Alltså det här är ju så snyggt kämpat. Ingen stoppar Filip. Han hittar ett hål där mellan målvakten och stolpen. Då, kära vänner, tar vi en liten paus. Gå nu och fyll på de här ölburkarna som ni har i kepsarna. Och fyll på popcorn. Och så kommer vi tillbaka snart till andra halvlek.
börjar ju dra ihop sig. Andra halvlek. Där blåste vi igång. Oj vad vi blev taggade. Ah, samtidigt. Nu ska vi se vad vi har fått in för nya spelare här. Vi har fått in... Nummer 3, Elis Rask har kommit in. Jajamän, han är inne istället för Kasper. Tro, och där ser vi Viggo är inne. Viggo Bemgård. Se. Luca Rito har kommit in också. Nej men det är Viktor. Viktor också kommit in. Ja, Luca också. Viktor Backebro. Och Lukas. De är inte heller inne. Blandar ihop vilka som är inne. Och jag tror också att vi har bytt målet. Så jag tror att det är Simpan som står nu. Men det är ju din egen son, så du borde känna igen honom. Ja, men jag har inte sett honom. Men de brukar byta i halvlek. Vi får se. Där har vi Viktor. Backebro. Och där har vi Neo som jagar det. Och här kommer Filip. En del spelare känner man igen på springstilen. Mm. Då har man sett många matcher. Ja. Vilgos springstil är ju väldigt karaktäristisk. Där är närbild på Simpan. Ja, din son. Eller sånt ska ju, vi ska ju inte hålla på att prata om det kommer på. För våra söners skull, de vill ju inte det. Så nu lägger vi locket på. Vi är inte mammor. Jo. Vi är ju Glenn och Niklas. Ja, just det. Ska vi Viggo? Långboll. Där får Simpan ta i bollen. Oj, nej. Det är svårt. Har vi fått in, är det Jamen som har kommit in? Jajamän, där är Jamen. Jamen! Hur många gånger ska man tycka att det är roligt att säga jamen, visst. Och Folke säger också på plan. Härligt, det var länge sedan. Ja, han har ju skadad. Haft en ganska lång period av skada. Ja, den kan Simpan klistra. Ja. Ut till Fille. Jagge har tagit över kaptensbinden. Tror jag. Då måste Villa gått ut där. Ja. Eli stoppar. Oj! Oj, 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 oj. Viktor, Viktor, kom igen nu då Viktor. Nej. Vilket bra sprunget av backen måste jag ändå säga. Han fick en liten klapp på rumpan av sin kompis. Nummer 13, Melker. Viktor ser också nyklippt ut, gör inte det? Det var deras Neo då. Neo Galasso som sprang så och jagade på här. Här kommer Neo Galasso. Det var ju faktiskt... Det var bra. Ja, det var bra jobbat här. Hörna, Elis tar. Här kommer armen. Här kommer inlägget. Åh! Oh, bra hörna! Felix höll på att nicka in den. Oj, Elis. Halt på Platinum Cars Arena. Oj, oj, oj. Nej, men nej, vad hände här då? Hoppla. Vilken tjusig... Oj, ett tjusigt hopp han gjorde. Nej. Var det den? Ja, skulle kunna bli faktiskt. Lu. Ser vi hörnan här först då? Elis. Ja, vad nära. Felix fick huvud på den. Och här, och här har vi... kommer tacklingen. Ja, han gick ju kanske inte på bollen där, nej. Ja, det var precis utanför. Så det borde ju vara, precis. Ja, det var tur. Frispark. Det var en del som heter jag trodde straff. Att det var... Ja, precis. Jag trodde faktiskt att det var inne. Bra läge på den där. Ja, verkligen. Styr upp det här. Varför har vi inte en större mur?
Mjur? Jag tror att de var mer rädda för att de skulle komma från. Okej. Ringmuren. Ja, det, och det var ju tur. Han valde ju att passa snarare än att skjuta. Ja. Oj, vilket gytter. Närkamp. Kämpar. Han som ni fick höra i halvtid. Ja. Det här ska vi köra mer av, hörni. Ja. Fler intervjuer. Vi ska lite medieträning. Att, vi ska se till om vi kan få tre korta intervjuer. Ja, tre, Simpan! Ja, det där kan du ta. Bra. Jamen. Bra, ut till Felix. Fille. Aj. Med 6-tabollen där. Som är också en Filip. Lucka var det. Och om man håller på att nysa, vilken knapp ska man trycka på då? Om du ska nysa? Den röda. På plan. Hon sett honom. Fille. Alltså han Fille. Ja. Aha. Han var inte 100% nöjd med passen, tror jag. Nu. Ja, där. Oj, jagar kolla. Neo tar den. Kolla Neo, vilken snygg pass till Viktor. Nej, Viktor, vad sa han? Och rakt. Åh, man var snyggt av Neo. På Lukas. Ja. Men avblåst. Mm. Här kommer det. Den situationen igen då. Ja, han är i vägen där. Ja. Ah. Målisen hinner precis ut. Elis, bra. Framåt Viktor. Djupledspass. Kolla vad snabb han är, Filip. Han bara kom, gå förbi. Ja, bra Filip. Aj, vad så. De springer runt som yra höns runt honom där. Viggo. Nej, det blir inspark. Till slut. Här har Filip. Närbild på Filip. Han ser alltid väldigt sval ut liksom. Mm. In control. Mm. Det är han ju också. Viktor pressar. Lukas. Ja, sådana synkaster. Mm, nu får vi. Det var inte alls Neo. Det är Luka som är forward. Får vi meddelande här från. Vi har ju produktionsbolag överallt alltså. Det är fullt i hela TV4-huset med människor runt oss som stöttar. Det kan vara 150 pers eller något, ja, runt här. Sitter uppkopplad. Ja, oj! Ja. Sen har vi också Mårten hemma. Bra försök. Som har skickat här att nej, det är inte Neo. Det är Luca som är forward. Tack Mårten. Från sjuksängen som också ligger sjuk. Många krassliga majföräldrar just nu. Mm. Boll upp på läktaren. Folke som skjuter. Det är bra att testa. Inkast? Nej. Den kan vara liksom ta ganska lätt.
Och vi har fått beröm från Mattias. Som... Han kan ju sådär på riktigt. Oj! Ja, här går med våra namn. Lite. Maria Berg och Anna-Karin Rosander är kommentatorer. Vi fick välja titel. Jag valde ju Niklas. Jag vet inte vad det heter. Nej, jag valde Glenn Strömberg. Det fick jag inte heta. Alla vill heta Glenn. Alla vill heta Glenn i Göteborg. Ja, men så har vi har ju Niklas 150. Så jobbigt med rösten bara att sitta och skrika. Ja, jättejobbigt. Vi har Viggo. Ju bra. Alla här då som stöttar oss. Sen har Viggo vi också... till Filip. Ska du prata om fotbollen här nu? Ja, förlåt. Fortsätt. Nej, jag skojar. Det är klart det ska. Nej, men så har vi ju en, liksom en produktionsledare hemma i sjuksängen då, i Mattias. Ja. Som peppar oss. Styr oss. Jag vill Lukas. Styr upp att vi ska få halvtidsfika och grejer. Ja, riktiga grejer. Mm, ja, jättegott kaffe. Inkast. Jag tycker alltid att det är svårt när man byter sida så här. Jag kan liksom inte släppa det. Jag är så fascinerad av dig som bara kan ställa om så snabbt. Ja, det är en av mina allra största gåvor. Sen är det inte mycket mer, men det där går fort. Ja, Folke och tror jag Viggo. Där har vi Felix. Åh, Filip. Fick det lite... Jo, han har kontroll. Lukas. Nej. För långt. Synd. Det var närbild på Luca. Nej, eller? Var det inte det? Jag tror det var Lukas. Var inte Lukas? Det går bra nu. Det är väldigt många nya spelare Maj, till vårt försvar nu då. Nu har du hunnit träffa dem riktigt. Nej, men nu vet vi. Och sen, ja. Nej, det är en del som är lite fortfarande. Ja, det är lite mycket nya ansikten för att vi ska uppfattas så proffsiga som vi egentligen är där någonstans under. Ge mig en match till så har jag det. Ja, exakt. Bra. Jag menar, man kan, nu ska vi se. Viggo. Felix. Jagge. Ja, jag försökte nå Lukas, men han var inte där. Det känns som det är lite jämnare match nu. Ja, de har taggat upp sig lite, Norrköping, under... Här har vi Jagge. Vår stabila på Jagge. Klippa. Ja. Nick, giganten. Ja. Ingen nickar som Jagge. Giganternas gigant. Man måste stå helt stilla med två fötter när man ska göra inkast, eller hur? Tycker inte riktigt om... Jag har inte detaljerna på inkast. Ja, man ska stå still med båda fötterna. De hedrar inte den regeln. Är det bara en? En måste man få lyfta, eller? Ingen aning, men jag tror inte det. Nej, jag tror båda måste vara i marken. Ja. Jag tror faktiskt det. Simpan. Elis. Nickelinick. Oj, närkamp. Viggo. Viggo. Får in... Nej. Jagge. Där är jag. Ja, Viggo. Fick han bollen serverad. Ja, får han se slutarken nu. Här vill vi gå. Som bor grannar med mig. Ja, ni bor grannar. Mm. Mm. Ja.
Det är några hus ifrån förstås. Mm. Det är det. Inte vägg i vägg. Medelåldern bland våra grannar är 85, så det är knappast några som är på den här plan. Jaha, ni bor i ett sånt område. Oj, kolla där nu då. Oh, han får med sig bålan. Fint. Synd. Folke var det. Ja, det är Folke. Och nu då? Och där har vi Luca. Nu sa han Luca. Här har, var det han som var närbild? Du kanske hade rätt. Jag har alltid rätt. Ja, du har ju alltid rätt. Ska vi inte lära oss det nu? Nu. En gång för alla. Hörna. Kommer där. Ah, nick Felix och mål! Får... Det är mål! Oj. Det var nick. Och... Felix var väl sista majspelaren på den. Ja, där sen... tror jag att det var nästan. Det var någon Norrköpingsspelare på den efter det. Ja. Men det mål ger vi Felix. Ja, det gör vi. Felix. Ja, han gjorde något lite. Jag vet inte, jag bara för den här grabben. Han hade en skön målgest. Ja. Här ser vi. Kommer inlägget. Felix nickar och så går den lite på en Norrköpingsspelare där. Ja. Olyckligt. Han är ju lång. Ja, verkligen. Ja, snyggt. Där har vi det, en annan han vinkel. Han kommer högt upp. Ja. Alltså det vi kan ju se från målen från massa olika vinklar det här. Det är så häftigt. Och Jagge. Nej, Simon åker. Stå bort. Bra. Lukas. Nej, Felix blir av med bollen. På, där har vi i alla fall Lukas. Det verkar kallt. Mm. Skönt att sitta här. Ja, i värmen. Det är skönt att vara här. Och snurra på sin stol. Simpan. Ut till jamen. Och här kommer det. Oj, längre. Lång. Upp mot lucka. Men... ja, bra Filip. Ta tag i den. Nu är det bra väggspel här med. Filip. Snabba pass. Lukas. Fram tillbaka. Väggspel. Ja. Så ja, snyggt. Tillbaka snabbt då. Bra. Filip, och så kommer det inlägg i box som vi har övat på. Okay. Missförstånd mellan Filip och Lukas. Filip tar tillbaka den. Oj, nu är han trött, Filip. Ja. Han trixar bara alla och till och med sig själv. Här får vi faktiskt Norrköping bollen. Mm. Nu har vi Neo. Norrköpings Neo. Norrköpings Neo. Och sen så har vi Melker som tar frisparken där. Nu vill gå inne. Ja, han kom in igen. Det är svårt att se de här bytena som görs fly. Mm. Det är mycket bra som kommer från Norrköping. Eldkvarn, Krunegård. Jag tycker det är mycket... Ja, de är bra båda två. Ja. På väldigt olika sätt. Ja, det är båda. Ja. Krunegård kan säga, lyssnade jag inte ett dugg på innan han kom med i Så mycket bättre. Jaha, ja, jag har inte lyssnat. Jag tycker det är bra. Ja... har köpt biljetter till Håkan Höllström. Har du? Apropå Krunegård. Ja, de är lite lika på något konstigt sätt. Tycker du? De är lite det här, jag sjunger med känsla, inte med tonsäkerhet. Nej, det är sant. Ja. Bollar vi då? Ja, i höst, i augusti. Hörna. Nu ska vi se hörnan. Norrköping.
Oj, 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 oj. Och Maj trycker upp. Och de är trötta nu, Norrköping. Maj går förbi. Han går förbi. Jag kommer en pass. Nej, det blir lite taffligt där. Elis. Jagge kämpar. Och bara smäller till den och rakt upp i luften. Ja, jag tror det var en fot emellan där. Bra, Elis. Nick till Viggo. Han har en liten tofs. Det var sött. Inte det. Men han har ju Jamens nummer. Men det där är väl i alla fall Adrian, eller? Oh, ska man behöva visa sin okunskap här? Alltså? Jag tror det. Men ja, jag kan fel. Den duktiga spelaren från Hammarby i så fall. Men, oj, det där måste vara så här, ja. Grejen är att vi har ju bilder på dem i liksom här. Ja, men de ser där. Ju inte lika... Alltså det är pyttesmå bilder. Och så, det går inte att se. Nej. Jag skulle inte ens känna igen Simon på de där bilderna. Nej, om jag ska vara. Exakt. Så jag helt ärligt känner inte igen min egen son här. Så det är ju svårt. Det är Adrian, säger Mattias. Ja, tack. Alltså vi har skriptor och sufflörer överallt. I eten. En av de är 150 pers i vår stab. Ja. En sitt ständigt... på tårna. Vi har en som sitter... Oj, oj, oj. Kolla nu då. Nej, du måste prata. Elis. Oh, gud. Nej, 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 nej. Ja, Simon och Elis löser det där själva. Bra. Lång boll upp mot... Det är ingen som... Du, haltar han inte lite vilja, eller? Ja. Inte bra. Inte bra. Oj, oj. Kommer de här. Felix går omkull. Ja. Ja. Lukas. Aj. Jagge. Smäller vagnar. Viggo. Fram mot Adrian. Köping var ännu snabbare. Och nu har vi Kasper in igen. Oj, vad mycket byten. Ja. Snabba byten. Flygande byten här. Jagge. Ut på Lukas. Jag har då lite digital kontakt med vår produktionsledare i Barkarby. Ja. Det är så det jag försöker... Folke ut, Adrian in. Är det Folke sen? Mm. Från våran assisterande produktionsledare Mårten i en annan sjuksäng i Sollentuna. De ligger i feberdimmorna. Ja. Och... Många sjuka män som skickar sms då, så att ni säger fel. Men det tackar vi för, hörni. Vi är jätteglada för ert stöd. Men vad då säger vi? Ja, men vi blandar ihop. Knappast du. Ja, Viktor uppe stöt. Men vi har ja, ju män som pratar i örat på oss och män som skickar... Viggo! Ja, Felix. Snyggt. Vi kan vara världens mest uppstöttade kommentatorsteam. Undrar varför det. Otrolig backoffice-del har vi här. Oh, och kolla nu då! Kasper! Kolla! Nej, han fick ju inte till det. Nej, det var inte. Jo, det var Kasper. Uh-huh. Nej, han fick ingen klipp i den. Nästa gång. Kom då. Kasper Edqvist. Maj FC. Vi går jaga. Norrköping. Ja, där kom. Ja.
Elis. Ut på Adrian. Adrian jagar där. Jag har just lärt mig vad host-knappen betyder. Vet du vad det betyder? Nej. Ingen aning. Är det någon av de här? Ja, det är man pratar med produktionsteamet. Vi har en väldigt massa knappar. Nu får jag liksom bra, tryck Felix. På host-knappen. Gör det. Det går så bra det här. Åh, kolla här nu då. Kasper försöker med en Ja, nu har vi Simon inne. Ja. Gud vad de byter. Men det är bra. Det kanske blir kallt att sitta. Ja. Elis nickar. Felix nickar. Oj, oj. Så jajamän. Kom jajamän. Jajamän. Han... Victor. Trycker man inte undan. Nej, Victor går förbi. Victor. Går förbi en. Går förbi. Passar sig vi två. Simon har ett fel håll. Hörru, andra hållet. Så ja, bra. Oh, snygg pass där av Simon upp till Victor som får tillbaks bollen och går förbi. Blir lite knuffad. Oj, också. Men... Det där var en snygg... Och så instick i boxen som vi har övat på. Synd. Bra, men håll där var på ingen. Och nå lucka där. Mm. Bra spel, tycker jag. Men det är inte samma spelövertag som i första som maj. Nej, det är det faktiskt inte. Men det är nästan lite roligare då när det blir jämnare. Jo, det tycker jag. Det är sant. Simon, lång boll där mot... Där har vi Elis fram till... Simon! Simon. Oh. Honom kan man ju slå ganska... Hårda bollar på. Slå? Nej, men man kan slå hårda bollar. Han är så snabb. Så han hinner. Bra försök. Ja, just det. Väldigt nyfiken hur den där meningen skulle fortsätta. Ja, inte stanna mitt. Nej. Bra att inte stanna just vid den delen av meningen innan den är klar. Jag har de här. Jag ger upp och trycker. Väldigt säkert. Ja. Simon. Han klackade den, men han hade hoppat. Jag läste dem. Jag tror han försökte nå Jagge där, va? Ja, Victor stör. Nummer 10. Fidel. Fidel? Mm, inte Castro då, utan Flores. Det är inte så vanligt. Fidel Flores. Han heter faktiskt Fidel Alexander Elias Flores. Jag antar att man inte säger alla de namnen. Men... Nej, det kan man. Elis bryter. Elis. Viggo. Adrian. Där. Där är Adrian. Närbild. Som var inne där, tror jag. Vi går. Nej, inkast. Norrköping.
Jajamän. Ja, nu har jag efterfrågat. Otroligt stark spelare. Lite intervjuoffer här efter. Får vi se om någon på plats där hugger tag i grabbarna. I så fall får vi möjlighet att intervjua några fler killar efter matchen här. Ja. Annars får vi ta det. Felis fick med sig inkastet. Viktor kastar mot Elis. Ja, frispark. Tänk ändå att det är fyra liksom kameramän som står här en söndag och filmar. Det är härligt. Mm, det är bra. Ja, vilket team. Och zoomar och grejer. Oj, de kan det här gyllene snittet. Det kan de säkert. Adrian, kolla upp där mot. Nu. Det kan. Simon. Nej, det är Simon. Det är Simon som får till ett skott på mål. Men. Där har vi Simon. Kasper var redo på retur där. Gå förbi. Det är bra. Men, det blir lite för sned vinkel där för honom. Säger jag, som om jag kan något. Jag hade inte heller gjort mål från den där vinkeln. Det var svårt, tycker jag. Ja. Nu är han på och stressar. Han är på och stressar. Och kolla, där kommer Luka också och stressar. Viktor. Bissa kletas. Jagge. Ja, Maj inkast. Mm. 4-0 till Maj. Denna söndag kväll i februari. Elis, ja, den gick utanför. Där står någon linjedomare värmer upp vänsterbenet. Det är till och med linjedomare. Det är inte Mårten och... Ja, men är det det? Det var ju det som var problem att få till. Jag vet inte om vi har det. Linjedomare? Var det inte någon nyss? Nej, kanske det var lite snack i början av matchen att det inte riktigt gick att få fram. Nej. Jag vet inte om de fick fram sen, men det ser inte ut som det. I så fall är det väldigt osynliga linjedomare. Nej, det var någon annan. Kanske var deras tränare. Alltså. Vi brukar ju ha proffs linjedomaren Mårten, men han... Bra. Adrian. Inte. Adrian. Adrian med tofsen. Och Kasper. Såja. Ja, där. Härligt. Fint. Kasper trycker upp. Har med sig Simon. Jättesnygg pass till Simon. Väldigt snygg. Och kom igen Simon, vad kallt. Vad och vad snyggt. Och det är 5-0 till Maj. Jättefint. Woho! Snyggt jobbat. Det där ser ju så lätt ut, men så lätt är det inte. Nej, jag skulle ju bli så nervös när jag sprang. Alltså när man får så där lång tid på sig. Ja, precis. Han är helt själv. Ja. Då hinner ju alla tankarna komma. Simons andra mål. Här ser vi en väldigt snygga Kasper också. Snygg pass där. Jättefint. Upp till Simon. Och som trycker på. Och kallt bara. Avslut. Ja, där. Här ser vi en annan vinkel. Väldigt snyggt. Och så en efter. En liten efterspark. Bara för att fira. Ja, här går han omkull. Hoppla. Adrian. Alltså Vilgot, efter vi såg att han halta så har ju han blivit utbytt. Ja, så men det är inte kanske någon... rätt. Ja, men hoppas det inte har varit. Nej, verkligen. Här har vi Simon. Viggo. Viggo. Snyggt Viggo. Lite väl låg kraft på det skottet. Men... Ja. Men det var bra tänkt. Bra dribblingar innan. Bra dribblingar, bra tänkt. Hälften vunnit. Absolut. Men hur går det nu då med våra instick i box? Gör vi några sådana? Jag är lite osäker på termen instick i box. Jag kan inte riktigt. Jag tänker att det är samma sak som inspel i box. Men jag vet inte. Ja. Alltså att man passar in den till någon som står där. Och boxen, tror det finns någon som inte vet vad det är. Det vore ju jättehärligt om vi kunde få berätta för folk som... Det är ju alltså målområdet. Du menar om det är...
någon som lyssnar typ som inte vet. Typ en nyfödd. Vad säger du? Jag visste inte vad boxen var. Och kolla här nu då. Simon Hanna gör sitt tredje. Nej, jo, han gör sitt tredje mål. Han gör sitt tredje mål. Blev det mål? Ja. Hurra! Snyggt! Tre mål för Simon idag. Och det är bara ett mål mindre än vi har kameror på plats. Vi är så proffsiga. Det finns inte. Det var en... Kolla här. Han bara springer förbi. Ja, det var bra gjort. Och tar sig förbi där. Snyggt, petar Simon. Petar in den lite snyggt med bred sid, yttersida. Hattrick. Inte kolla. Samma halvlek, men det behöver man inte. Nej, är det så? Och precis vid målstolpen. Ja, fint. Snyggt. Vilken, alltså... Är det matchens lirare, eller? Ska vi utnämna honom till det? I alla fall matchens målgörare, ja. Än så länge. Ja, det var det bra. Mm. Nu tar vi det här målet en gång till. Nej, nej, nu gick målet. Nu drog vi igång här. Ja. Viktor upp mot Viggo. Köping här. Nej, Kasper tog den. Nej, kommer tillbaka. Mm, de försöker. Kommer inte någonstans, va? Nej, Adrian. Där har vi Adrian, ja. Trycker uppåt. Tittar sig upp och kollar. Där var ju då Filip i Norrköping. Filip Asmarsson. Och bröt. Just det. Jaha. Adrian. Tittar upp. Snyggt. Hittar Viggo. Viggo. Inåt. In mot plan. Förbi. Ännu längre ut på vänster sidan. Viktor. Oj vad. Han nummer 13 är bra mycket större. Ja. Ja, han får också. Det var. Tar. 10 kilos skillnad. Mm. Melker hade, men några... rakt på Elis. Mm. Som kan ta tillbaka. Det var bra. För vår del. Och där har vi Viktor igen. Nej. Melker Lexell Andersson. Han är då... Det är ett kryss på honom att han är ersättare. Men de har liksom lånat in folk i laget här, eller? Tror jag. Kanske. Nej, det tror jag inte. Det är väl bara att de inte var på plan från början. Mm. Jaha, okej. Okay. Mm. Ja, de är alltså bara avbytare. Precis. Mm. Nu ska vi se målet igen se från Simon. Simon Hannas. Det är Adrian som slår passen. Ja, och han... Oj, han... Ja, han tar sig mellan... Det där är faktiskt riktigt bra gjort. Aha. Han flyger över försvarsspelaren där. Smidigt. Kasper. Oj, vad han dribblar. Majboll. Ja, men till Simpan. Nu har vi fått klartecken. Nej. Här att vi har en till majspelare som kommer för intervju efter matchen. Så häng kvar efter slutsignal så ska ni få ytterligare en intervju. Där har vi Simon. Och där blåser domarna av matchen. Verkligen, vad kul. Där har vi Simon i närbild. 6-0 till Maj. Som ju faktiskt gjorde tre av de här sex målen. Mm.
Snyggt. 6-0, stabilt resultat. Ja. Stabila kommentatorer. Stabila majspelare. Mycket, tycker jag nog. Det var väl ingen... Det var väl ganska bra övertag ändå. Var det 3 mål i första och 3 andra, va? Mm. Nej, var det inte 4-0? Jag kommer inte ihåg. Det är sånt där man... Det känns inte som det har varit spännande, men det har varit underhållande. Nej. Mycket varit underhållande. Bra. Närbild på Kasper. Och här ser vi Maj. Hela laget ser kallt ut. Hur man står där. Och Niklas Jönsson. Huvudtränare i Maj. Ja, och någon... Jag tränar som går och slår dem i. Ja, här kommer de och tackar. Och tackar. Tackar domen. Ja, då har vi redo. Eller tror du det? Nu. Ja, men hej! Hör du oss nu? Hej! Hej! Ja, jag hör det. Tora! Eller hur? Hej! Hej, hur är det med dig? Ja. Det är bra. Hur mår ni? Vi mår bra. Vilken fantastisk match ni gjorde. Tack. Det var bra. Du är ny i Maj. Vilken klubb kommer du ifrån? Vasalund. Och när du spelade där i Vasalund, vad var dina tankar kring Maj? Och vad fick dig att vilja joina vårt lag? Det var ett väldigt bra lag med högt tempo. Väldigt fokuserade i plan. Och det var anledningen till att jag ville börja Maj. Och nu när du har börjat, känner du att dina förväntningar uppfylldes? Ja. Det var väldigt imponerande. Härligt. Vad har du för mål i år? Generellt eller specifikt bara jag? Jag tänkte dina egna mål. Att komma ända till att få en plats i stadslaget. Och komma till rikslägret. Bra mål. Snyggt. Och du, vad känner du kring matchen då? Känner du stolt? Ja, vi kunde ju gjort bättre, men det var en bra match. Det tycker vi med. Vi är nöjda med hur ni spelar. Ja, ni gjorde jättebra ifrån er. Jag tycker ni ska gå ut och klappa varandra i ryggen och vara jättenöjda med den här insatsen. Ja. Det är lite fördröjning här för er som lyssnar på det här, så att det tar ett tag innan han hör vad vi säger. Ja, det är inte det lättaste att intervjua med fördröjning. Men stort grattis! Ja. Och, tack så mycket! Vi syns nästa match! Ha det bra! Vi ses! Hej! Hej! Ja, det är inte helt lätt att intervjua med den här lilla fördröjningen. Fördröjningen. Man blir ju tokig. Det känns som att, alltså det är de här, när det blir tyst, man får... Ja, jag väntar på att han ska säga tack, men han bara, helt rätt. Ja, verkligen. Här har vi Maj-spelarna. Glada, vilket de ska vara. Ja. Jättenöjda, de tycker de ska vara nöjda. Sen är det ändå intressant att han säger vi kunde gjort bättre. Det visar men det ändå kan på något... alltid. Ja, men det visar ändå på liksom att man är hungrig. Mm. Att man inte nöjer sig. Utan det kan ju alltid bli bättre. Ja, nu har vi en till intervju. Ja. Jag har dem på mig. Jo då, ja, hej Simon! Ja, hör du mig? Tjenare. Hej Simon! Men ja. Vilken match du gjorde! Tack så jättemycket. 3 mål, hur känns det? Det känns jättebra faktiskt. Kul, mitt första hat-trick i Maj, så det var kul. Det är ditt första hat-trick i Maj? Yes. Ja. Och vilken klubb kom du ifrån innan? Jag kom från Råsunda, som var en ny sorts klubb, men jag kom hit för att utveckla mitt spel lite. Mm. Och vad var det som gjorde att du trodde att du kunde utvecklas mer här i Maj då? Här i Maj så spelar vi mer matcher och mycket högre motstånd, så därför jag tror det. Ja. Har du något personligt mål den här säsongen? Jag vill bara bidra med så mycket mål assister som jag kan och få laget att vinna alla matcher. Bra mål. Jättebra. Och på 5 års sikt då? Vart är du om 5 år? 5 år är jag förhoppningsvis längre ner i Europa. Helst i Real Madrid.
Ja, och försöker bidra till mitt lag. Härligt. Kul. Då kan vi åka till Madrid. Ja, får vi följa med dig då och heja på? För det är ganska... Absolut. Det är toppen. Absolut. Känns bra. Men toppen. Tack Simon. Vilken fantastisk match du gjorde. Jag tycker du ska vara nöjd med dig själv och gå ut och klappa de andra på axeln. Och fira den här segern 6-0. Yes. Tack så mycket. Tack Simon. Hej. Tack. Hej då. Och nu ser vi målen här då. Första. Leo. Och Simon. Simons första, ja. Kommer igen. Leo. Ja. Hans första hattrick i maj. Mm. Här var andra målet. Neo till Vilgot. Bam. Han drar in den på direkt spark. Så ja. Och jag är ju Vrist. Säker på att det är tunnel där, men tycker det är lite svårt att se. Och så tredje målet. Som Filip bara köttar in. Ja. Han hittar hålet där. Mellan stolpen hitta och hålet. Nu blir det tramsigt. Okej, det där var alltså tredje målet. Och nu kom fjärde målet som är en hörna. Nick. Felix Nick som bara gled in. Obemärkt. Där. Högt upp, Felix. Ja. De står och vet inte vad som händer där riktigt. Det var 4-0 målet. Och så kommer 5-0 målet här nu då. Och det är ju upp till Simon som kommer helt fri. Helt fri och otroligt kallt. Sätter in den. Med bredsida längs med backen. Mitt i målet. Hans andra mål i matchen. Här kommer sista. Och Simons tredje mål. Hans hattrick. Ja, det är fint. Kolla försvararen här nu. Kolla om vi får se en gång till. Kolla försvararen som han nästan springer över. Nummer 5 där. Kolla. Ja, så... Pum! Han vet inte vad som... Han tar sig förbi. Han kommer till en kanonboll. Skjuten ur en kanon. Ja. Kanonkula. Var det alla 6 målen? Ja. Det var alla 6. Då tackar vi för idag, hörni. Ja, tack Maria. Roligt att ni har varit med oss på Platinum Cars Arena. Fast i Norrköping. Vi har ju suttit i TV4-huset. Jajamän, i värmen. Lycka till att få ut oss härifrån. Nej, men det var roligt. Då rullar väl jag ut sovsäcken här. Ja, exakt. Exakt. Nej, men vi har trivts som fisken i vattnet här. Ja, verkligen. Hoppas tack, ni har haft det kul. Hoppas det har varit en bra match. Och tack och adjö. Syns nästa gång. Ha en bra söndagkväll. Sändningen presenteras av...